Och frid vänner, välkomna till en predikan. Jag känner mig så inspirerad idag. Och jag vill be dig Jesus Kristus att du uppenbarar dig och öppnar människors ögon. Det är så många som har mejlat dem vid en förbön och önskar att du uppenbarar dig mitt i deras mörker. Det finns så många som är prövade på gränsen till deras förmåga, både i arbete, i familj och runt om i olika situationer. Jag ber dig här att de ska förstå här att du är med Jesus, att du strider. Jag vill börja med Apostlagärningarna 26 och 18, den här predikan. Uppenbarelsens ande och frihet från betryck. För att du, alltså Paulus då, ska öppna deras ögon så att de vänder sig från mörker till ljus, från Satans makt exosia, står det där på grekiska, ska vi komma ihåg, till Gud. Så ska de genom tron på mig få syndernas förlåtelse och en arvslott bland dem som är helgade. Det här gäller samtliga människor. Och Satans makt här betyder rätt och slett att Satan får bruka sin givna rättighet att använda den fallna andevärlden, det vill säga demonerna, mot mig om jag inte vill lyssna till evangeliet eller gå en annan väg eller ta ett annat evangelium. Det är alltså på det sättet en allsmäktig Gud använder Satan för att stå emot den högmodige medans han ger nåd åt den ödmjuke. Ja, den här rätten Satan har, står det ju här, den upphör när vi får öppnade ögon genom tron. Så att vi kan se det Jesus har gjort för oss. Och det var ju precis så här förra budskapet jag hade då, när missionärerna i Indien visade hur vi skulle handha de här mörkrets makter. Att aldrig forcera fram någon andutdrivning ur en människa som inte vill. Ja, du kanske har varit inne i New Age och har alla möjliga tvivel och undrar vart Gud är och tagit vägen. Du lyssnar till den här undervisningen och många i den här rörelsen upplever betryck av olika slag. Och jag ber i Jesu namn nu att han ska ge dig öppnade ögon så att du får se vad Jesus verkligen har gjort för dig och för mig. Det här är den bibliska vägen till frihet jag nu kommer att tala om. Vägen till frihet är rättfärdighetens väg. Och på hebreiska så pekar rättfärdigheten och laglösheten i grunden av ett resultat från en dom ifrån Guds domstol helt enkelt. När det står Gud i Bibeln så är det alltid en bild på den högsta domstolen. Det var en vis gammal präst som en gång sa så här: vi kan aldrig förstå vem Gud är och vad Gud vill. Om vi inte förstår att Gud är den högsta domstolen som har all auktoritet och vet allt vad som döljer sig i varje människas hjärta innan ett ord är på vår tunga. Det innebär att vi kan aldrig ljuga för Gud. Han vet vad vi har för motiv med allt vi gör och allt vi säger. Så det går aldrig att ljuga. Och bara den som tror, står det ju, förklaras då rättfärdig. Och vad är tro? Ja, om vi med denna kunskap som grund nu fortsätter att titta lite på vad Guds ord säger om rättfärdighet och laglöshet,
så är det saker och ting som hör till en juridisk domstol, det är juridiska saker. För det första, när det står talas om Gud, är han alltid den rättfärdige domaren. Han gör aldrig ett enda felbeslut och är skyldig att uppfylla allting som han har skrivit i sitt ord. Och det sa ju Jesus, allting måste uppfyllas till minsta prick. Sann rättfärdighet enligt lagen innebär alltså att vandra i realtid inför Guds ansikte utan att domaren finner en enda ond tanke i den människas hjärta. Ja du, vem klarar av det? Men Jesus Kristus, Guds son, han är den enda människan, han var ju Gud samtidigt, som har vandrat på det här sättet inför Guds ansikte. Och han gjorde det ända till han fullbordade allting på korset och vann en underbar, övermåttan stor seger. Så när Paulus nu talar om korset så är det rätt och slätt i stort vad han har sett och ser och förstår om Jesu Kristi redan fullbordade verk. Alltså, vi måste se från Guds sätt att se i en juridisk ståndpunkt vad det hela betyder alltså. Och det här är alltså detta som är ljus och liv. Och det här är kunskapen om Gud, det vill säga den här domaren då. Vi ska ju veta det om människan att Paulus säger att i mig, det är i mig själv, alltså i mitt hjärta, finns ingenting gott. Så utgångspunkten för oss människor, till och med när du blir nyfrälst, är från mörker till ljus. Vi har mycket mörker i våra hjärtan i början, men det är en process från andlig blindhet till att vandra rakt in i detta uppenbarade ljus. Annars hade du aldrig stått så här. Paulus talar till församlingen i Efesos. Han börjar i Efesos 1 och 17. Titta nu får ni se. Jag ber att Herre Jesu Kristi Gud, härlighetens fader, ska ge er en visdomens och en uppenbarelses ande. Det är ju ingenting annat än att bli uppfylld av den helige ande. Så att ni får en rätt kunskap om honom. Det vill säga kunskapen om Gud alltså. Så vi ser Gud med Guds ögon, så att säga, som bara anden kan göra. Jag ber att era hjärtan, eller som det stod i den gamla översättningen, era hjärtans ögon skall upplysas. Så ni förstår vilket hopp han har kallat er till. Och hur rik på härlighet, alltså värde, vilken skatt hans arv Kristus är alltså. Bland eller i de heliga. Alltså att Jesus Kristus är Guds skatt. Han är Guds ljus. Och han har tagit sin boning i ditt och mitt hjärta. Hur oerhört stort är inte detta? Hur oerhört stor hans makt är i oss som tror. Därför att hans väldiga kraft är verksam. Men denna kraft verkade han i Kristus, när han väckte honom från de döda och satte honom på sin högra sida i himlen. Vi har ju inte blivit Kristus, som den här Simon sa i det klippet jag la ut igår var det väl. Så vår utgångspunkt är mörker och jordisk visdom. Och endast anden kan ge oss uppenbarelse och sann kunskap om Gud i våra hjärtan. Och det är ljus. Och Jesus kom ju för att uppenbara vem Gud var. Och Jesus sa, jag är världens ljus. När Bibeln talar om kunskap och visdom, är det alltid mänsklig jordisk visdom eller andens visdom. Och då vet vi av Jakobsbrevet att mänsklig jordisk visdom, står det, den är demonisk. Alltså den har mörkret som källa.
Och det ser vi ju nu till exempel i den här utvecklingen när man blir tokigare och tokigare i sina uppfinningar och där, man ska bli gud och allt möjligt. Men den andliga visdomen står att den kommer ovanifrån, den kommer av nåd alltså. Och den är ren och den är mild. Och du behöver aldrig övertala någon utan den här andliga visdomen den övertalar oss istället. Det är anden som överbevisar oss. Vi utgår alltid ifrån mörker. Och genom en process har vi till himmelsk visdom eller ljus. Och det är kunskapen om Gud. Beroende på hur vi ser på Jesus Kristus och hans fullbordade verk på Golgata. Kom ihåg nu att det hela tiden handlar om att vi måste se med Guds ögon. Och det kan vi bara göra genom anden. Så det innebär ju alltså att just nu så kan dina ögon öppnas för det Guds ord jag predikar här. Så att du kan se med, genom tro, genom Guds ord som görs levande genom anden för dina hjärtans ögon. Med andra ord, tro innebär att se och få ljus över Kristi verk på Golgata. Sett med Guds eller domarens egna ögon juridisk sett. Alltså se att Gud har genom Kristus dömt oss fria ifrån mörkret. Det är själva trons centrum, Golgata och korset. Härifrån kommer all rättfärdighet från Gud, alltså frikännande från dom. Och det är ju köttets, eller den gamla människans påverkan och arv. Och det är köttet, världen och Satan alltså. Romarbrevet 10:12 läser vi Jesu namn följande. Det är alltså ingen skillnad mellan jud och grek. Alla har en och samma herre och han ger sina rikedomar, sin skatt alltså. Sin härlighet och sitt värde skulle vi kunna säga. Ja, om du känner dig tom och värdelös så finns det mycket värde som helst att hämta. Här får du en ny identitet, du som springer och jagar en. Här får du en. Du blir någonting i Jesus Kristus som han har åt dig. Han ger det åt alla som åkallar honom. Ja, jag inte undrar på ibland om vi inte förstår Bibeln att vi känner oss ensamma. Och längtar efter gemenskap och det finns hur mycket gemenskap och närhet som helst i Herren vår herde. Ty var och en som åkallar Herrens namn, han ska bli frälst. Det står i pågående form så vi ser att tron är inte död. Tron är levande i allra högsta grad. Och så står det, men hur skulle de kunna åkalla den som de inte har kommit till tro på? Hur skulle de kunna tro på den som de aldrig hört talas om? Och hur skulle de kunna höra om ingen predikar? Och hur skulle de kunna predika om ingen blev utsänd? Det står ju skrivet hur ljuvliga är inte stegen av den som förkunnar det goda budskapet. Vi har tagit på hebreiska där så står det att de här blir utsända i förutberedda gärningar. Men alla ville inte lyda evangeliet. Jesaja säger, Herre vem trodde vår predikan? Alltså kommer tron av predikan och predikan i kraft av Kristi ord, alltså rema, och det är ju uppenbarelsen om Jesus Kristus och inget annat. Som man säger i trosrörelsen och rema, det stämmer inte alls. Det handlar hela tiden om Jesus Kristus och hans fullbordade verk för dig och mig på Golgata. Hjärtats tro kommer alltså av det jag håller på att göra just nu. Jag håller på att förklara vem Gud är och vad han har skänkt oss i Jesus Kristus. Det kan du alltid träda upp för inför Gud, med inför Gud. Om du sedan går inför Gud och bekänner detta som är uppenbarat att Jesus Kristus är Herre, då blir du frälst. Det står befrielse i pågående form. Alltså med den uppenbarelsen du har fått just nu, när jag förklarar vem Gud är, kan du ta den och gå inför nådens tron.
och begära din frihet. För det är det handlar om här. Att åkalla Herrens namn, det handlar om att du ska åberopa hans namn. Och han kommer med sin helige ande som är uppenbarelsens ande och visdomens ande. Och sätter dig fri ifrån den här fördömelsen som du går och bär hela tiden. Halleluja, du ska bli frälst. Det står i pågående form. Därför måste ordets förkunnelse alltid vara i centrum när vi samlas. För där uppenbarar ljuset. Så leder människor till tro och munnens bekännelse till frihet och frälsning. Halleluja. Ser du den? Ja, här ser du att människan har en fri vilja. Antingen lyder vi eller också låter vi bli att lyda. Och det handlar ju om hur människor ser på Golgata. Eller hur Gud ser på Golgata, rättare sagt. Paulus hade ju i Galatien undervisat och predikat om hur Gud ser på Golgata. Men sen kom det ett annat evangelium. Och det var ju hur människor ser på Golgata. Ja, de förkastar ju, de var ju byggnadsmän står då, och de förkastar ju hörnstenen. De hade andra idéer om vem Jesus var, alltså. Det brukar ju se väldigt andligt och karismatiskt ut när djävulen kommer. Ja, det ser andligare ut nästan än vad Bibeln beskriver. Men i själva verket så är det här ett ljus som förblindar våra hjärtan och flyttar fokus från korset till människor där de står och viftar med sina kavajer och får andra att skaka och upphöjer sig själva. Eller hur? Och han säger till galaterna i kapitel 3 och vers 1 så här. Ni dåraktiga galater, vem har förhäxat er? Ni som har fått Jesus Kristus framställd för era hjärtans ögon, alltså som korsfäst. Ja, de har fått se saker och ting som Gud ser på saker och ting. Att Jesus Kristus är fullkomligheten själv alltså. Vem skänker visdomens och kunskapens ande för att lysa upp hjärtats ögon? Jo, det är Gud Fader va? Galaterbrevet 3:2. Endast det vill jag veta. Tog ni emot anden genom att hålla lagen eller var det? Genom att lyssna i tro eller underordna er i tro, vilket det betyder också. Är ni så dåraktiga? Här ser vi nu att ni började i anden. Man kan alltså börja rätt i den heliga ande, i Kristus och ha ljus. Skall ni nu sluta i köttet? Vi kan lämna Kristus och gå över i den gamla Adam som står som motståndare till allt vad anden vill alltså. Adam, och det är mörker va? Det är mänsklig visdom. Tro är alltså våra hjärtats ögon öppnade så vi ser och förstår Golgata precis som Gud ser på Golgata. Och bara anden kan ge oss denna information. Vi kan aldrig själva se detta om vi inte tar korset på, ödmjukar oss och vandrar i anden. Detta kommer troligen, om du får tag i den här hemligheten nu, att förändra hela vår uppfattning om hur vi ser på följande saker. Vem Gud är. Vilka vi är. Vad Kristus verkligen har gjort på Golgata. Hur påverkar detta vår uppfattning och vår världsbild? Ja, det blir ju revolution när vi får tag i det här. Det finns ingen annat centrum då än korset. Och sista punkten där. Vi själva bestämmer genom vår fria vilja att bygga på det vi har fått uppenbarat eller inte. Det som du får se genom Guds ögon, genom anden,
får se en stor seger. Här vann seger över Satan. Här vann seger över världen. Här vann seger över den gamla människan, Adam. Hur ska jag nu få tag i den här segern, undrar du kanske. Ja, du kan bara få tag i den genom nåd och genom tro. Allting som inte sker genom tro, sa ju Paulus, det är synd. Ja, Hebreerbrevet 11:1 står det så här. Tron är en övertygelse eller en överbevisning om det man hoppas och en visshet om det du inte kan se. Det innebär att hoppet som Gud har är mycket högre än vad människans hopp är. Ni vet, när hoppet tar slut, då vill ju en människa bara dö, men Guds hopp är mycket, mycket större. Det är andligt och det här kan du aldrig få tag i om inte Gud ger dig det här. Genom tron, står det, fick fäderna sitt vittnesbörd, och lägg märke till att det står ordet martyria där, och vi ska ta upp det efter när jag läst färdigt här. Vi ska läsa fram till, ja, några verser. Genom tron förstår vi att världen har skapats genom ett ord från Gud, från domaren själv. Så att det vi ser inte har blivit något till av något synligt. Genom tron bar Abel fram ett bättre offer åt Gud än Kain. Och genom tron fick han det vittnesbördet, nu kommer martyria igen här, att han var rättfärdig, det betyder frikänd i en rätt domstol. Eftersom Gud, domaren, själv bekände sig till hans offer. Och det är ju en bild på Golgata, eller hur? Och genom tron talar han än fast han är död. Ja, det gör han. Hans offer var en predikan om Jesu offer på Golgata. Genom nåd får du tro att se som Gud ser. Det är alltså andligt. Tron ger oss en överbevisning om det du inte kan se. Det är alltså andligt, va? Genom nåden får du tro och vittnesbörd i ditt hjärta. Här kommer det ordet martyria. Det ska jag ta upp precis efter det här sen, så vi fortsätter ett par punkter till. Genom nåden får vi den tron som ger oss Guds rättfärdighet. En frikännande dom från Gud, va, som är domaren eller domstolen. Genom nåd får vi tro på vilket offer som behagar Gud. Ja, det är bara korset och Golgata och Jesu Kristi offer. Genom nåden får vi tro på att Gud skapat oss och ingen evolution. Och han har givetvis en personlig mening och ett personligt mål för var och en han har skapat. Nu kommer ordet martyria. Kan du gissa varifrån det kommer? Först och främst då det vanligaste ordet som vi tar, det är ju att vi ska dö ner, alltså vi kan dö för vår tro helt enkelt, vi blir en martyr då. Men det har mycket djupare betydelse än så. Det betyder, förutom att ge sitt liv för någon, så är det en juridisk term först och främst. Det är knutet till tro och rättfärdighet och betyder helt enkelt att du får ett solklart bevis att lägga fram som innebär en frikännande dom i den högsta domstolen. Det betyder ju alltså inför Gud. Ett domsfall, ska du veta, i den högsta domstolen tas inte upp igen om det inte har framkommit nya bevismaterial i fallet. Som är så uppenbart att det upphäver den första juridiska domen. Det innebär billigt talat att du träder upp inför Gud genom tron med bevismaterialet i ditt hjärta och med din mun. Homologos, alltså enligt ordet, bekänner att Jesus är Herren. Det är det handlar om. Och allt detta står i en pågående form, så därför är det trons kamp att behålla vår frihet och frälsningen i Jesus Kristus. Det står ju att vi ska arbeta med fruktan och bävan på vår frälsning. Tron är alltid något aktivt pågående inför Guds tron, så låt dig inte bedras att tro är någonting annat, för allt annat är otro.
hur andligt den ser ut. Ett sätt som Satan använder sig av för att få oss att sluta kämpa är ett tankesätt som jag har hört en del troende faktiskt har. Fast det är en lögn. Och det är detta tankesätt. Allt blir ju ändå som Gud vill. Och att vi lever där vår tro kan ju då aldrig påverka saker och ting. Ja, kalvinism är ju innan snoddar på det här att allt är förutbestämt då. Men då skulle ju aldrig Paulus ha sagt till galaterna att han måste göra om processen han gjorde från början. Det här skänker ju oss idag en väldig tröst. Att en församling som är på väg att gå fel alltså, enligt ordet och följa ett annat evangelium, kan födas fram igen på samma sätt som den föddes från början genom smärta. Galaterbrevet 4:19. Det är väl underbart om församlingar som är på fel väg vaknar upp och vänder om till Gud. Det är väl härligt. Det är väl det vi ska be om. Paulus beskriver bokstavligen hur tron träder upp aktivt inför Gud. Och den här tron, det kommer ju med den här bevismaterialet, martyr. Att Gud frikänner oss. Det är ju tron i våra hjärtan som är överbeviset, som är Jesus Kristus. Den sanna tron kan därför aldrig vara passiv. Om den ska besegra en åklagare som hela tiden anklagar oss. Ska du få höra här då i Romarbrevet 8. Det här är en kamp, vänner. Sven Reichmann, som var en själavårdare, vill jag säga, en av Sveriges bästa. Han säger 70-80% av alla själavårdsfall handlar om fördömelse. Då kan jag säga rent ut att då måste det betyda att man inte förstår det här som jag talar om just nu. Därför lägger jag djup vikt vid att du ska förstå det här. För det här kan leda till din befrielse. Därför är det här också ett själavårdssamtal till dig. Nu läser jag från Romarbrevet 8:31, så du ska förstå det här. Vad ska vi nu säga om detta? Är Gud för oss? Alltså om domaren är för oss. Vem kan då vara emot oss? Han som inte ens skonade sin egen son utan utlämnade honom för oss alla. Hur skulle han annat än kunna skänka oss allt tillsammans med honom? Vem kan då anklaga Guds utvalda? Det är precis det som det handlar om här. Vi blir anklagade och anklagade och anklagade och anklagade. Du är värdelös och du kan ingenting och det är ingen idé ens du försöker läsa Bibeln. Eller också blir du oaktiv på grund av den här åklagaren också. Att det är ju ingen idé att göra någonting för att allt är ju redan uppfyllt och så här va. Han har olika knep. Men Gud domaren är den som frikänner oss. Tack och lov. Ja, än mer. Han har blivit uppväckt och sitter på Guds högra sida och ber för oss. Advokaten Jesus Kristus alltså. Och vem kan skilja oss från Kristi kärlek? Nöd eller ångest, förföljelse, hunger, nakenhet, fara eller svärd? Här har du väl alla situationer som vi kan hamna i. Vi måste förstå att vi befinner oss mitt i ett krig som gäller din och min själs frälsning och befrielse. Jesus Kristus vill inte att du och jag ska springa omkring med massa bojor och band hängande runt omkring oss i Satans snaror. Utan han vill att du ska träda upp med det bevismaterial du har inför Guds tron och bekänna frälsningen med din mun och med ditt hjärta tro. Detta är alltså trons goda, aktiva kamp för själars frälsning och tillhörighet. Tron kan aldrig dra sig tillbaka, den är alltid aktiv och träder upp inför högsta domstolen hela tiden med bevis på bevis. Du får genom att läsa Bibeln med andens ögon, med andens uppenbarelse, med andens vishet. Och då får du ett vittnesbörd i ditt hjärta. Gud vittnar med din ande om att du är Guds barn. Det är frihet med andra ord. Frid och frihet.
Och vi går till uppenbarelseboken 12 och 10. Där ser ni åklagaren i funktion, han som åklagar oss hela tiden, så vi vet var den här äckliga, otäcka skuldkänslan kommer ifrån. Jag berättar ju att vi har ju rest väldigt mycket och, i Sverige. Så vi har ju blivit utsatt en hel del för demonisk aktivitet från mörkrets makter. Och det är inte roligt att ligga natt och känna den här pressen och trycket på sig. Man känner ju igen det här, den här striden. Och en gång nere i, här var det nu, i Blekinge skulle vi ha möte. Och i drömmen så drömmer Elvor och jag exakt samma sak. Och det blev ett fruktansvärt betryck. Vi fick be i flera timmar innan det här släppte alltså. Och friden och Guds närvaro börjar segra. Och djävulen fick fly. Så ibland är det en aktiv kamp emot det här. Men vi ber till Gud, vi håller inte på och driver ut och grejer. Och då visar det sig sen att det här var ett satanistfäste här. Det hade vi ingen aning om, men det var det. Inte undra på att mörkrets makter var igång. Och det var väl bara en månad innan det här mötet som en av dem hade tagit livet av sig, inte långt därifrån. Och jag hörde en stark röst i himlen säga: nu är frälsningen och makten och riket vår Guds och väldet hans moders. Ty våra bröders åklagare har blivit nedkastad, han som dag och natt anklagade dem inför Gud. Du känner av den här anklagan, eller hur? Mm. Men de övervann honom genom lammets blod och genom sitt vittnesbörds ord. Där står det martyria igen. Alltså genom tron. Genom att du får se vad Golgata egentligen handlar om genom Guds ögon. Så att du får ett bevis i din hand. Och du kan träda upp inför Gud och du kan begära och be om din frälsning. För nu står du på blodets grund när du ber. Halleluja, det är bara Jesus som kan frälsa dig. Det handlar om ödmjukhet, förkrosselse, att böja sig vid nådens tron och be honom att han vänder sitt ansikte till dig, talar till dig, ger dig frid, ger dig befrielse. Han vänder inte bort sitt ansikte när du träder upp inför honom som de här onda konungarna gör. Han vänder sitt ansikte till dig och ger dig nåd och ger dig frid. Du behöver inte frukta när du kommer till Jesus. De älskade inte sina liv så högt så att de drogs undan döden, står det här. Jag tror inte det, ja, det kan betyda bokstavlig död, men vet vad jag tror det handlar om här? Eftersom i sammanhanget handlar om korset, så handlar det här alltså om att bli korsfästa med Kristus. Att övervinna världen, och övervinna Satan och övervinna köttet, det gör du genom Kristi kors. Så det handlar om juridisk rätt. Som genom tron på Jesus Kristus är målmedveten och aktiv genom kunskapen om Gud. Först så hamnar Adam, alltså eller människan, i en juridisk dom. Sen ger Jesus Kristus sitt liv för oss. Och genom tron på honom träder vi upp inför Gud. Och vi ber. Och vi pratar med Gud om vem Jesus är. Vi kommer i hans namn och vi åberopar honom. Ditt fall i den högsta domstolen, ni vet när Satan gav oss, gamla Adam alltså, sin dom. Att vi tillhör djävulen ett tag, men sen när du börjar tillhöra Gud, då träder du upp. Och du får du nya bevis genom tron. Och det leder till en friande dom. Och det uppenbaras genom evangeliet, står det. Detta får du genom att anden vittnar i din ande. Och det är därför det står så här i Jesaja 49:24. Titta nu. Han talar alltså här om Satan. Och sen talar han om Jesus Kristus. Att han övervinner Satan genom att ha rätt. Hur kunde han övervinna Satan? Jo, han var 100% människa och 100% Gud. Han gjorde aldrig en fel tanke någon gång i sitt liv. För det var han tvungen att ha. Och sen gav han sitt liv för oss på korset.
Och ni vet, de som inte tillhör Jesus, de tillhör ju den starke mannen eller Satan, för det står att han ska dela bytet, står det sen, med den här starke mannen. Så alla som inte vill ha med korset att göra, de ligger ju väldigt illa till. Då står det så här, kan man ta ifrån den starke eller starke mannen sitt byte? Eller rycka fångarna från den som har segerns rätt? Här står juridisk rätt. Ja, det var det Jesus gjorde på Golgata. Han gav de som tror på honom juridisk rätt att bli fria. I en rättegång. Men den tron som vi får, den måste vara aktiv. Så att vi går in genom förlåten fram till nådens tron. Det trodde ju judarna, vet ni, att Gud satt förut in och regera. Och när Jesus dör på Golgata så spricker den här förlåten uppifrån och ända ner. Och det är en bild på att det är fullbordat. Det står att all dom är sonen överlåtet. Han har all dom. Vers 25 då. Ja, så säger Herren, nu skall den starke mannens fångar tas ifrån honom. Nu ska Jesus Kristus rycka bytet ur tyrannens hand. Genom evangeliet, genom det han gjorde, alltså på Golgata, där han ödmjukade sig själv och led döden. Döden dö, står det faktiskt där. För oss. Det vi inte klarade av, det gjorde Jesus. Och han stred på ett mycket märkligt sätt. Ja, jag ska själv strida mot dina motståndare. Din motståndare, det är ju Satan och hans fallna andemakter. Och jag ska frälsa dina barn. Och då vet vi att frälsningen kommer från Israel. Här är alltså Abrahams säd singularis som ska frälsa Abrahams säd pluralis. Har ni förstått det här nu? Jesus Kristus stred på ett mycket märkligt sätt när han vann seger. Han gjorde det genom svaghet. Från den som har segerns rätt, alltså den juridiska rätten över människorna då, som har blivit överlåtet åt Satan då. Ja, och han säger så här att vi ska följa efter och strida på samma sätt. Det innebär en upplevelse av lidande och prövningar på många sätt. Men allt det här är ju korsets väg och ska leda till att vi blir ödmjuka i hjärtat, förkrossade och beroende av Guds nåd. Det är dit han vill ha oss. För Guds nåd och svaghet, det hör ihop. Och dit kan vi aldrig komma annat än genom korset. Att uppleva korset, Jesus Kristus, i ditt liv, det är något så fantastiskt. Ni vet ju att jag har blivit prövad i några år. Och jag kom igenom min prövning och fick möta Jesus. Och då visade han att han står bakom hela denna prövning. Då fick jag psalm 118, vet ni. Den är häftig. Det står det att Gud har tuktat mig men inte till döds. Och så står det resten att detta är Herrens port, står det. De rättfärdiga går in genom den. Det är den smala porten. Andra Korinthierbrevet 12:7. Och för att jag inte ska bli högmodig på grund av dessa utomordentligt höga uppenbarelser. Alltså vem Jesus är. Och hemligheten i evangeliet. Vi kan aldrig berömma oss om någon kunskap. Utan Paulus har fått en tagg i köttet. En satans ängel som slår mig i ansiktet för att jag inte ska förhäva mig. Ja, han kunde ju nästan hela gamla testamentet utan till. Så han kunde verkligen förhäva sig. Och han var jude också. Det var ju något i hästväg, håller jag på att säga. Tre gånger bad jag Herren att han skulle ta den här ifrån mig. Men han svarade mig, min nåd är nog för dig. Ty kraften fullkomnas i svaghet. Ja, det är väl inte direkt trosrörelsens favoritvers skulle jag tro. Därför vill jag hellre berömma mig av min svaghet för att Kristi kraft ska vila över mig. Ja, vill vi inte ha kraft utan kors idag? Det är väl precis vad det handlar om i vissa kretsar.
Vem kan glädja sig över sin svaghet? Jag hör vad Paulus säger här. Så glädja mig över min svaghet, misshandel, nöd och över alla förföljelser och ångest. Eftersom det sker för Kristus, för Jesus skull och för vår skull också. Ty när jag är svag, då är jag stark. Då kan Gud använda oss. Så han låter oss aldrig bli, så att säga, fullkomligt på någon punkt på den här sidan i evigheten. Vi kommer alltid att dras med någon törntagg någonstans. Så vi kanske ska sluta upp med att peka finger lite så här. Ja, ni förstår vad jag menar, va? Ingen blir perfekt. Nu är det så många som upplever luttring och prövning som kanske är obegripligt för oss. Men målet som Gud sätter upp för oss är att allt det här ska samverka till att ödmjuka oss och bli helt beroende av Kristus och hans nåd. Så att Gud kan verka genom dig och mig på det sätt som han har bestämt. Så att vi går in i förutberedda gärningar, va? Handlar det om. Det står i psalm 40 om David så här: stadigt förbidade jag Herren. Han hade ju med Gud att göra där, för det betyder ju alltså att han vandrade i gemenskap med Gud. Ändå föll han ner i den här gruppen av dy och det. Och sedan efter det så upphöjs han av Gud och står på klippan där. Det handlar ju om uppståndelsen, den klippan där. Och han sätter hans fötter i en bestämd ordning. Så för att komma in i de förutberedda gärningarna som Gud har kallat dig och mig till, så måste vi först göras hjälplösa. Och sen måste Gud av nåd förbarma sig över oss och upphöja oss med sin hand. Annars kan vi aldrig komma upp på det här berget, och där får vi gå i förutberedda gärningar. Halleluja, jag hoppas det här har blivit en välsignelse för dig. Det här är vägen. Vandra på den. Amen. Gud välsigne er alla.